Han heter Tolvis. Det är ju så egentligen att han har ju en syster också. Ingen som vet vad hon heter heller. Hon heter ju Fjortis. Så där, nu har jag fått lite sällskap bakom mig. Här kommer några till. Nu så ska vi höra en låt som heter I Got a Woman. Och då ska Elvis få sällskap av Senior 1 och Senior 2 och Junior 2. Och de ska göra det de är nästan allra bäst på. De ska göra en marr. Så att vi kan väl applådera och ge dem riktigt kom igång. Bastonen.